kommer göra lite bomber med oss det bara. Kan jag köra utan också, men... Ja. Okej, jag tar gunner position. Kör! Den här kan man använda som en attackflygare också. Den... Det här var den vi hade sist, tror jag. Jävlar vad med folk. Jävlar, vi tar det luftvärn, tror jag. Här är män, dyk lite där. Gunner i botten där, alltså. Belligarna. Ja, för de har ju tagit bort den på den här. De har ytterligare ett annat vapensystem på den här. Okej. Du har ju bara en kulpet där bak igen. Det är ju det som... Ska se... Flygplatsen. Ja, det är... Okej, flyga bakom. Vi gör så här, vi har en fjärde flygbas bakom oss då. Kan ju... Det är en speechfire på igen. Jag ser ingenting. Ja, där. Ja, där. Men jag har den. Jag ser den om. Ja, det är bra. Håll in man. Han bakom. Ja, jag har ingen visuell, jag har ingen visuell. Håll det flygande bara. Han är bakom, han kommer, han kommer bakom oss. Jag gör en lågflygare. Jajamän, ja, lägg det lågt då, lägg det lågt. Håll det steady. Nu. Han kommer. Ja då. Jävlar, vi har luftband bakom oss. Hur var det? Jo då. Nej, för fan. Det gick bra faktiskt. Jag tror jag borde fått in ett gäng träffar. Bakom. Ja. Åh, shit. Shit, jag träffar. Men jag är med. Jag är med i matchen. Jag laddar om. Shit, jag får inte upp henne. Nedlandning! Ut med lådorna! Ut med lådorna! Fuck! Jag ligger grabbar! Ah, shit! Bail the fuck out! Åh, fy fan. Bail out, mannen! Bail out! Vilka kungar! Fy fan, man. Jajamän. Ja, cool. Oj, vad fan händer? Nu kommer den bakom. Nej, men jag försöker hitta siktet här bara. Måste ta upp henne lite sådär. Ligg sådär. Jag ska kolla på honom. Han kommer, det är Spitfire. Jävlar. Full. Ja, du träffar honom. Fan, jag målar den här jäveln. Jag målar den jäveln! Snyggt där, Jonas. Jag var. I helvete. Jävlar. Ska vi se, jag letar. Han ligger över oss, tror jag. Jag har honom. Ja, det är bra. Jajamän, jag slut på den jäveln. Han kommer bakom mig. Okej. Okay. Jajamän. Jävlar, vi måste ladda om! Helvete! Det har hängt sig! Slut på ammo, tror jag. Slut på ammo! Åh, jävlar! Han försöker... Åh, han kommer gå i backen! Nej, vilken säker jävel! Hur fan? Jag verkar inte kunna ladda om den här numera.
Ja, jag vet hur jag gör, men jag får ingen ny ammo. Han kommer in igen! Han kommer in igen! Undermanöver! Undermanöver! Han skjuter! Undermanöver! Jävlar! Att vi träffade! Vi träffade! Aaaaaah! Hur fan vingar och skärt bort skjutet bara. Oh, det står en slagen bredvid mig. Det är nog bara nödlanda. Buklanda. Ut för fan, ut för helvete. Åh, jävlar, det är brallan. Helt fucking galet. Galet. Fast det var en jävla härliga propellare. Ja. Ja, det var snyggt fixat, för fan. Precis, går du göra någonting där? Det var en jävla smink upp i rök alla va? Skulle kunna göra någon form av en bomb eller kanske skulle kunna anfalla han bakifrån kanske. För en kanon. Nej, vänta. Skulle ha ett jävla smink. Lite tankvärt där. Ja. Fan. Okej, det kommer en fientlig rakt framför oss här nu, ska vi se. Nu flyger jag över Stalingrad snart här. Jag följer lite tankstrider här. Kollar du på dem eller? Ja. Ja, tufft ju. Ja. Blås på där nu, jävla sämsta AI. Just det, vi har någon fientlig fyr framför i siktet nu. Som man. Jag är tillbaka. Kusten är klar bakom. Ja, där har vi något där, ser du. Det är bra. Pressa den där gamla leden här för fan. Oh, där är han fick spin. Jag har honom, akta dig stålar bara. Shit. Precis, ligg så där lite. Ja, nu har han på en vänster där. Ja. Jag har tappat observation. Är han nere? Ja, jag tog honom. Grymt. Fan vad du vred planen där, jag tänkte nu far vingarna av. Vet du. Vi ska se, vi har nog. Jag har fientligt båtar där nere i vattnet. Mm. Har vi någon bomb på oss eller? Ja, det har jag. Vi har ju inte det, men vi ska göra en strafing run mot dem. Jajamän. Bara med av luftbärsken. Lycka till! Jajamän, precis. Du kan ta de där två. Den och den för över. Det är lite lågt. Gå upp där. Ja, de skjuter på oss. Undrar man över vänster. Banka vänster! För helvete! De skjuter. Ja. Ja, det är artilleribombning. Ja, det är ju det. Det är ju det, va? Okej, jag ser lite stridsvagnar här nedanför oss. De skjuter väl på oss, ser det ut som. Det är luftvärnet, tror jag. Ja, precis.
gör ett nytt försök här. Bra, stig, stig, stig! Fan vad precis. Okej. Banka vänster. Bra, bra. Jajamän, jag är beredd. Jag är beredd. Jag inväntar att den ska dyka här nu. Jajamän, han dyker här nu. Det går lite längre. Absolut, gör det. Men ligg stadigt här sen. Ja, inkommande, han närmar sig här nu. Närmar sig. Jag inväntar. Jag inväntar. Aj, shit. Det luktar. Åh, fy fan. Jag har hål i vindrutan. Satan, och ett annat. Satan, hur går det? Nej, ja, han är för långt bort. Men jag eldar på nu. Han närmar sig. Fuck, vi har ett motorproblem. Jävlar. Motorerna är skadade. Nu är han här! Aaaaaaah! Den jävla sköt. Hur fan sköt det här? Ska vi se. Ja, bra bankare. Basen igen, vi får undvika den. Sådär, hör du mig Jonas? Ja. Hopp, vad var det? Shit, jävlar. Det brinner, fuck. Ja, vet du fan vad som har hänt, jag är utslagen tror jag, nej. Fan, det brinner i höger. Jag kan inte röra den, vänta. Och vänster med, höger. Jag har tagit eld! Fan, jag har låst mig. Sator! Höger. Jag har nog höger motorn lagt av. Höger motor på väg att gå ut, tror. Vi får göra en touchdown här. Håll i det för fan. Jag håller i mig. Fan, rätt in i... Skulle jag säga, hjulen ute. Jag släpper ut flapsen ute. Ja. Herregud, nu jävla. Håll i det för helvete, Rode. Lycka till. Tackar. Det går fort, men... Ah! Oh, shit, nej. Oh, herregud. Oj, oj, oj. Jag såg bara... Ja, det var kraschlandning. Och vi in. Har vi någon här på tanken? Släpper... Nu! Kolla bomben. Men fan, jag fick... Ja, där. Satan i gatan. Och ett godståg och brinner här borta också till våran vänster. Repetera. Ska vi ta en sväng om och kolla om det är plus? Ja, det ser inte mycket flygplan här. På horisonten. Fan, det är inte ett enda flygplan på horisonten nu. Fan, kommer det så? Vete fan. Vi tar luftvärnskanonerna.
Kom igen bara. Spänn den uppe. Jajamän. Under täckloss. Och lite fart på kärran.